får man Enchantress fokus? Alltså vad fan ska man med det till nu? Den här ringen alltså för dig, den var inte bättre än mina glory-tekniker. Var det mig du menar eller? Ja. Nej, tack ändå. Men om du hittar någon som är lite bättre, det var 0-5 ner på det. Mm. Ja, var de dör nu? Åh, börsligt. Jävla 18% uppvapen. Nice. Jag hittade på bracers med cold damage på. Vill du ha... Är det någon som... Jaja. Här. Den slayande. Nu är jag uppe i 10-5 damage i alla fall. Asså! Då är väl alla över 10 000 va? Ja. Mm. Nice. Nice. Inte länge sedan jag var på 5. Nej. Åh, det är inte så länge sedan du såg 2 på den här kartan. Nej, inte det heller. Var inte det början på den här riften? Nej, förra, början förra riften. Det är slutet mycket förra riften. Mm. Ja, det gör det. Det är lite charmen med det här. Ja, och börja om. Man fick aldrig något. Den enda på min friendlist som inte spelar season idag är Coberio. Asså, spelar han T3 då? Ja, han har börjat spela igen. Varför spelar han inte season då? Nej, det finns ingen mening med det. Varför ska man göra det? Aha. För att det är asfattigt. Ja, han fattat det. Lära. Det är roligare att spela själv på någon season till det. Ja, just det. Helt klart. Rimligt, tänk lite på det. 51 nu. Du borde ju kunna köra Polar Station snart. Mm. Jag lägger en Polar. Ja, oh, nej. Ja, det kanske jag kan kalla. Jag har inte kollat. 52 tror jag. Mm. Jag ska byta Dirrell Hall när jag får den. Åh, den här mappen är ju rätt tråkig med. Vad det jag sa när vi hinner? Ja, men det är en jävla ljud här nu. Oh, Legendary Sfärd! Sweet. Nice. Jag glömde kolla om det var två hand eller en hand först. En hand såklart. Ja. Det kan vara bra ändå. Du kan köra med Fervor och den då istället. I så fall tar du bort den passiva som gör att du kan enkel vita. För den gör ju att du tappar 20% damage. Om du bara kör en hand istället för två. Det finns ju en passiv som är jättetrevlig för en hand. Om det skulle vara väldigt bra. Har inget annat enhandsvapen, bara det är lite annoying. Men du ska bara ha ett. Jaha, okej, okay, ska vi köra enhand och sköld alltså? Okay. Ja, ifall du går upp i damage alltså. Utan att du kan dual-rulla, som jag säger. Och då ska jag byta ut Heavenly Strength mot Fairboard. Nej, i sådana fall. Kolla vad det är som ger dig mest sås. 11 149, det var avgjort. Mm. Du vevar på så in i helvete med en hand också. Då är det rätt att köra med slash och seal och någon sån close-up bild, spender faktiskt. Ja, jag kör slash och seal. Och så... det är i och för sig ingen close-up spender, men det skulle jag kunna lita till. Grattis. Jag ser att det kommer. Ja, där fick jag dem ju. Polarstation? Mm. Ja, det är så skönt att få dem snärt. Ja, jag löser det nu. Efter dem här. Ja. Med att jag har ingen lockdown-vd riktigt än, så tycker jag det är rätt skönt. Åh, Legend. Nu fick jag Sankt Arkevs. De gillar du, Bella, va? Sankt Arkevs Gage. Det är det bästa. Är det många jag har sett? Ja, det är sjukt. Jag gamlade, jag försöker få en Ancient Vante på en av mina barbarer. Eller försökte nu innan season började. Då fick jag 3 Sankt Arkevs på en 500 gamble. Och såhär. Det var lite vann. Nej, den är vanseg. Dåligt, man följer kanter här nu tycker jag. Ja, vi går ner. Vi går ner här då. Vi går ner här annars. Nej, jag tycker jag inte går ner här då. Tack. Nu börjar det göra ont. Ja, lite är det. Det är lite skit i ryggen också. Jag jävlar mig. Jag är släppt. Jag är så dubbel. Nu dör jag.
Ah, så jag gillar dem i en puls. Jag har kört. Fega lite, jag har trots allt inte dött än. Men sluta jaila mig i eld. Ja, jag blev jailad in i hans jävla äckelpuls där. Det var ganska tråkigt. Ja. Där kom en jävligt rädd vd springande. Ja, du såg jonten där. Aj, aj, aj. Ja, det fan vad heter din gubbe? Hirvenpiller. Nej, jag heter ju Pillow. Älgkudde alltså. Ja, det är riktigt fult. Svängers heter den på svenska. Hur fan heter den? Svingers. Svinska. Ja. Ja, just det. Svängerska. 12 800. Gå fort nu, siffrorna upp, hörni. Ja, vi går inte upp än, men jag tycker vi tar varvet här, det är rätt. Ah, ja, visst, okej. Okay. Boy Angler, fan de är bra. Du har fått typ firebat på alla dina droppar, tänk på det. Jag går och hämtar en kondut här. Nej, jag har inte kollat, det är så jävla stressigt. Så jag har inte kollat så mycket faktiskt. Alltså, kanske ska jag köra med den då. Det verkar så. Firebat. Han var kondut var effektiv nu då, fan. Ja, men det är vanliga. Det är vanliga rutter. Det är great, den är inte svindålig. Jag tog hästen och chargade fram och allting bara dog. Ja, märker det. Asså? Herre jävlar. Åh, oh, den är slut. Gny. Vad är det för shoulders är det? Det gör inget. Det är inte gny här. Jag vet inte vad jag tycker om steady aim just nu. Så mycket kaos. Mm. Fan vad det är svårt att hålla uppe sidan eller stackarna. Mm. Ja, de kommer tappa dem. Så är det bara. Det kanske finns något bättre att köra med. Jag vet inte. Jag tyckte den var rätt skön. Den var rätt god på ryktgardien. Jag tycker den är jävligt god att spela med. Bara att man får vara väldigt noga med att slänga in bilder lite här och var. Nej, jag drar. Det är ju rätt en impuls. Ja. En begåvning på högen var det. Ogils plan. Nice. Ja. Men. Perfekt. Jag behöver det så mycket, va? Det är lite det. Nej, jag kan... Där, jag har ett nytt vapen, Kalle. Kåh. Ja, det var nytt. 12 500 nu. Yes. Tack. Lugnt. Åh, det är en liten hög med moms här. 222 000 kit på en hög. God natt. Det är riktigt kul att spela Crusader. Gött. Ska vi dra upp det? Ja, jag tänker inte spela tank för det här var alldeles roligt på sånt. Ja. Okej. Vi spelar solo då. Ja, vadå, jag ska med det. Inte vara roligt. Nej, jag låter han springa så teleporterar på något sätt. Ja, väldigt bra kolan på min häst dock. Ja, men du är redan en mil före mig, så nu kommer jag, så. Nu är jag nästan vid trappan, det är perfekt. Ja, vadå, det är en snart dags att höja en till, eller vad säger ni? Ja. Det är fan det, alltså. Värt att testa, eller? Mm. Men nu ligger ju alla någonstans mellan 12 och 14, va? Ja, vi kan jag vet inte, jag har någon buff nu eller något, men 13 och 8 ligger på 14. Ja, det är med grabbar. Ja, nu har jag 14 och 6.
Ja, jag drog en buff. Ja, det är bara ökar. Ja. Mellan 12 och 16. Beroende på vilka buffar som ligger på. Ja, men det händade sig hela tiden. Ja, jag har ju en, vad heter det? Mantra som du får en buff av. Och sen så drar jag en buff som heter... Immat! När jag drar... Ja, det är det. Nej, det tar en peter från. Jävla. Det går bra, pojke. Mm. Okay. Men det är ju efter 60 där stormet börjar ju bli steg. Eller ja, så. Ja. 60 till 70 där kan man åka på och sänka igen. Inga påle. Om man har haft otur med drops och så. Ja. Har vi mycket polar station tog vi där. Ja, det är fan fint alltså. Åh, herregud, det är inte en tvåhandare med 600 skada. Lagom det, ja. Får byta igen, tror jag. Jävlar, jag har 349 för min. Dessa. Ja, men det är alltid lite lägre på våra. Jo, men fan, 600 låter det högt. Ja, det är det. Klart. 15 och 300 då. Oj, det är ju för fan högt. Eller har du högre än mig? Oj, jag hade glömt att ta på mig. Ja, jag har bara 11 och 6. Nej, ja, det var någon buff. Jag har bara 14 riktigt. Ja, vi lägger 14 nu. Ja, lite tur just nu kan man väl säga. Tycker det är skickligt? Lota rätt grejer. Mm. Det är skickligt, jag precis. Aj, ja. Ja, Vortex. Ja. Det är lugnt. Ett plan är bakom oss här som inte verkar vilja gå med. Bra. Oj, nu hittar jag en enhandare med 355. Yes. Ja, kliv upp till 1380 i alla fall. Så så. Fan, jag börjar skala nu ändå, alltså det är lite segare nu märker man. Mm. Gör det. Jag menar, segt i och för sig, för det är lite... Det är väldigt stort hopp upp i tråd med det, bara så ni vet. Ja. Kanske ska köra en rift till då? Ja, vi kör på en till. Mm. Mm. Det är inte någon dålig idé, tror jag. Alla de här snare som var ju underbara på. Mm. Det är jättelångt kvar nu. Killarna löser ju inte... Sessen är sin uppgift. Nej, jag ska inte vara support, tänkte jag. Nej, du kör ju aid. Ja, jag kör den hela vägen. Han ska köra condemn. Jajamän. Jag kör, ska köra hästbäck. Så att... Jag och Kalle får helt enkelt köra... CCDH. Ja. Det är det nya. Det är så sant, det kan inte som en jävla kul. Bara kallt på Spikecraft. Det är grymt det. Och smakskrivare det. Och våld. Nä. Lägg in mig. Det hade gjort oss unika. Ja. Och ja, precis. Jävlar. Ja, det är lika dåligt sätt. De mest kända fyrplayer-teamet som inte kommer in på leaderboardet. Det är sämst. Ja. Det är många som blir kända på det på YouTube. Får vara sämst, ja. Ja. Ja, det är lite bara spel. Nej. Det är väldigt många som är sämst på YouTube på många saker. Mm.